Vi ska jag prata om annan krisberedskap. På så gott som dagliga presskonferenser har vi lärt känna de tjänstemän som då arbetar med just krisberedskapen under pandemin. Precis, och Socialstyrelsens ställföreträdande krisberedskapschef Taha Alexandersson är en av dem som lugnt och sakligt rapporterat om läget inom sjukvården. Samtidigt som vård och omsorgspersonal haft fullt upp med att hantera situationen. Ibland till och med man har blandat egen handsprit, man har tillverkat egen skyddsvisir, en del har haft regnrockar mm. på sig. Och en är faran inte mm. över. Välkommen hit. Tack så mycket. Mm. Om du skulle sätta dina egna ord på den här våren, vilka ord skulle du välja då? Oj, väldigt intensiv vår och väldigt speciell vår, en vår som vi alla kommer vinnas, tror jag. Eh, väldigt mycket nya utmaningar, men också otroligt mycket eh, nya lärdomar. Också. Men nu pratar du för hela samhället, mm. mycket för dig själv då? För det här måste ju ha varit en helt ny situation mm. för dig? Ja, men absolut, det var det. Eh, det har väl utmanat... Eh, dels yrkesmässigt så har det ju påverkat jättemycket. Man eh, har fått eh, arbeta med sånt som man tidigare har skrivit väldigt mycket artiklar om och väldigt mycket utredningar och, och beskrivit på pappret hur det ska gå till. Vi har ju självklart tränat och övat en hel del scenarion men, men att göra det och göra det på riktigt och göra det tillsammans med andra och se komplexiteten i att det här ska fungera, det har varit en stor utmaning. Mediabiten har varit en, en ny Utmaning. Vi har ju som sagt sett dig i den här stringenta rollen på presskonferenserna med Folkhälsomyndigheten. Och nu är du här, det är en annan miljö. Mm. Men vad har... Det är väldigt spännande att ha det här just i just din annan miljö också, för man får en annan känsla för en person. Men rent personligen, vad har corona satt för spår i dig? Eh, oj, ja det har väl Ta spåret i att framförallt hur otroligt viktigt det är att även om vi är väldigt duktiga, kanske tycker vi, på hemmaplan och på myndigheterna eller inom de ordinarie arbetsmiljöerna så är det otroligt viktigt att nå fram med sina budskap. Hur når man fram med allt det här arbetet som hela tiden bedrivs av otroligt duktiga medarbetare och, och hur, hur får man du har det... har lyckats med budskapen? Då, att nå fram med budskapen? Ja, Både och. Jag tycker att vi har haft... En hel del utmaningar. att eh, Det är svårt. Det är en komplex situation vi befinner oss i. Man, jag tror att man i alla krissituationer vill ha eh, enkla eller binära svar. Ja eller nej? Funkar det eller inte? Finns det immunitet eller inte? Eh, har vi god beredskap eller inte? Och det, är, det är jättesvårt när svaret inte är binärt. Det är när det är en eh, komplext. Eh, att paketera det och förmedla det på ett trovärdigt sätt. Självklart. Du minns säkert första gången du klev upp på den här scenen som vi så många hundratusentals svenskar tittar på varje dag på den här pressträffen. Ni är olika myndigheter, Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen, MSB. Delar du uppfattningen av, som Folkhälsomyndigheten, det man sa initialt, att, att risken för samhällsspridning var liten? Jag delar, eller framförallt så så litar jag på att våra de expertmyndigheterna eller de som uttalar sig gör sitt yttersta och förmedlar det utifrån det bästa kunskapen man har. Det är absolut inte min roll att recensera någon annans agerande. Jag vet själv hur otroligt mycket information man sitter på och hur komplext det är att försöka sitta på sin, sitt kunskapsområde. Och där är ju Folkhälsomyndigheten de som är ansvariga för internationella hälsohot, och, och, och omvärldsbevaka världsläget och också har koll på den svenska liksom, spridningen. Så att, ja. mm. Men eh, Tänkte du inledningsvis att sjukvården skulle klara av den här eh, pandemin? Eller kände du redan tidigt att det här är någonting som man inte kommer mäkta med, men att man inte, eh, gick ut med det? Nej, jag tror inte att vi inte gick ut med det. Vi var ganska tydliga med att... Och det har vi varit under ganska lång tid, att just när det handlar om omställningar och beredskapsarbete och inte bara ha en beredskapsplan utan faktiskt också träna och öva på den, ha förmåga att ställa om att ha försörjningsberedskap, resiliens, robusthet, hela de här bitarna. Det är det är svårigheter när det just är ett virus också och det behövs skyddsutrustning. Och vi gjorde en väldigt stor inventering. Vi såg hur många vårddygn det skulle räcka till och det hängde ju väldigt mycket ihop med eh, risken för samhällsspridning. Men samtidigt har vi ju sett att skyddsutrustningen inte har varit mm. tillräcklig. Du har inte funnits, eh, från början har det inte funnits tillräckligt med skydd. Om, om du i retrospektiv tittar mm. på detta. Mm. Nej, men, nej, men jag, håller, jag håller helt med om det och, och det, det är det jag menar att vi, vi väldigt tidigt såg att, ja men jag tror att vi gick ut med att vi skulle klara 1400 400 vårddygn. Och det bygger ju på att vi inte får en stor samhällsspridning om det ska räcka. till. Ganska snabbt insåg vi, ju efter den här inventeringen eh, vilka enorma mängder som skulle gå så Vi började ju inköp och så vidare. Men sen, beredskapen i sig handlar ju inte bara om skyddsutrustningen vilket vi också varit inne på eh, under hela den här våren. utan Det handlar ju också om att personalen ska ha rätt förutsättningar att kunna arbeta med det här. Men Oro vet jag inte på det sättet, men däremot är hela tiden en, en ny omställning och en ny beredskap. Jag tror att Italien-scenarierna, eller framförallt när vi såg sjukvården och den enorma belastningen på intensivvården... Då det var ett uppvaknande. Mm. Men tycker du att ni skulle kunna ha varit tydligare från början? Det måste finnas en linje mellan att skrämma upp och alltså inge trygghet. Mm. Totalförsvarets forskningsinstitut som du själv sitter i, i styrelsen för har ju, har ju just kritiserat att man kanske skulle varit tydligare från början. Håller du med i den bedömningen? Skulle ni kunna ja, helt enkelt varit tydliga med tanke på den informationen som ni satt på? Och jag, jag tror att Precis här är det utmaningen. Jag tror att vi kanske tror att vi är tydliga. Jag tror att vi kanske um, underskattar vikten av att vara ännu tydligare eller hur man, man är bety betydligt tydligare, tydligare i olika sammanhang. Um, vi var tydliga i väldigt många år, och vi var tydliga då också. Men, men någonstans är det att när det scenariot som ni beskriver, när smittan väl är här um, för oss är det också väldigt viktigt men den beredskapen som man har. Det är ju liksom de musklerna när det mm. går in med i en krishantering. Sen... Man sa ju: Beredskapen är god, till exempel vad den det? är. Ja, det kanske inte var det, visade sig sen. Nej, det visste men... man väl om innan? Ja, men den beredskapen för, för sjukvårdsmaterial, precis som du beskriver: att skyddsutrustningen ska räcka till. Det är ju ett perspektiv, och där. Nej, den, den, det finns inga lager. och Det har inte funnits... Det fanns ingen bufferkapacitet, Det fanns ingen förmåga för oss att hinna när vi fick det operativa uppdraget att kanske hinna ikapp i den takten vi ville. Samtidigt så har ju beredskapen varit fantastisk god när man tittar på sjukvårdens förmåga att ställa om. Mm. Att man liksom lyckades skala upp och få till så många intensivvårdsplatser som man fick. Att man har lyckats... Äh, äh, arbeta hela tiden med omställningen under så lång tid. Mm. Jag tänker på att vården redan var hårt mm. hårdpressad, hårt ansatt sedan tidigare. Att man mm. borde anat någonstans att kommer smitto, smittan hit och blir det ännu värre. Samtidigt som gick, så gick SVT ut nyligen och avslöjade att vårdpersonal tvingats använda undermåliga dessutom mm. och direkt farliga andningsskydd. Och att ni också distribuerat skydd som inte höll måttet. Mm. Uh, hur ser du på personalens situation under den här perioden? Vi har fått otroligt mycket alarmerande rapporter. Ja, det var flera frågor <laughs> i där. Men först när det gäller andningsskydden så, så har vi tvärtom just det som vi skickade ut och där gick SVT också ut med ett förtydligande. Vi, vi har inte distribuerat undermåliga utan det har gått igenom tester och Arbetsmiljöverket har godkänt. Däremot så finns det olika batcher eller kopior av, av det här som har varit under målet. Men, men, men absolut, och det som inte... Det är inte det, det viktiga, den väsentliga delen av din fråga är ju vårdpersonalen, precis som du beskriver. Och, och det har väl varit den största, om vi ska prata oro, så är det väl den som det handlar om hela tiden. Det eh, spelar ingen roll hur mycket skyddsutrustning vi får in eller de här bitarna. Att vårdpersonalen ska orka, och att man ska orka jobba under så här otroligt lång, lång tid. Den etiska stress som det innebär att jobba i förhållanden där du är van att rädda liv och här står du inför en ny sjukdom. du du inte vet hur du ska hantera. Det har varit en, det har varit en oro. Mm. Vi har ju haft en krisberedskap sen tidigare. Den har monterats ner politiskt. då kanske det kostar mycket. Tror du att vi Kommer få, kommer corona, covid-19 förändra oss som land på det sättet? ur beredskapssynpunkt? Ja. Ja, Det hoppas jag verkligen. att Det, gör. Jag tror att det som är jätteviktigt nu det är ju att vi också har med oss att väldigt mycket har identifierats under de senaste åren. Det är stora, två, tre stora utredningar på gång. Och väldigt mycket arbete pågår. I år skulle ha varit en stor totalförsvarsövning. Det jag hoppas händer nu, som inte, som, det är att vi inte är för reaktiva med lagstiftningar och förändringar så att det bara passar den coronapandemi mm. som vi har haft, eller som vi är mitt inne i, utan att vi skapar, att vi fortsätter, men kanske ökar, verkligen ökar takten mm. så att vi får en krisberedskap, en förmåga som håller Mm. för alla typer av hot. Tack så mycket, Tack så mycket ta för Alexandersson hit. för att du kom hit och gav oss lite mer information.